Anna är ledig. Anna, det är ett namn. Anna är ledig. Hon går inte i skolan. Hon går inte till jobbet. Anna är ledig. Idag är Anna ledig. Idag är Anna ledig. Hon jobbar inte. Hon jobbar inte. Anna tycker om glass. Anna tycker om glass. Hon ska köpa en glass. Hon ska köpa en glass. Sedan ska hon äta den. Sen ska hon äta den. Ute i solen. Ute i solen. Glass. Det här är en glass. Idag är Anna ledig. Hon jobbar inte. Anna tycker om glass. Hon ska köpa en glass. Sen ska hon äta den ute i solen.